Missnjutaren Kjells uppdrag idag har varit att handla mat till sin hungriga hustru. Jag börjar bli lite småhungrig, som du kan gå upp och handla något gott vi kan grilla i dag. Ja, kan hon ja. Fru Rosmarie har dock fått vänta då Kjell har passat på att besöka alla Ullareds vattenhål. Rosmarie kanske bör undra vad det är. Jag börjar bli lite småhungrig. Kjälpa till en kvinna, det är liksom inte det lättaste. Ja, hejsan. Vad är det till lång tid? Ja, det tog tid idag. Vad har du hittat på? Olika tobar och provat lite bilar. Ja. Jag får se vad du har handlat hem. Jag har tjocka korvar, det var bra. Ja. Men det tog lite lång tid tyckte jag bara.